Så, vi rullar igång. Thomas Lundberg heter jag, produktionschef för prefab på Thomas Betong. Och jag har jobbat i 2,5 år ungefär sådär. Har en bakgrund innan det inom tillverkningsindustri i en mängd olika roller i och runt produktion. Våran tillverkningsorganisation, vi är ungefär 100 personer som arbetar i tre fabriker. Vi har en fabrik i Laneryr utanför Uddevalla och två stycken fabriker i Heby mellan Uppsala och Västerås. Så vi är ju lite mer av en industriell produktionsmiljö när vi jobbar, vilket ju kanske är enklare i vissa fall, vissa typer av frågor, men vi har nog andra utmaningar som vi kanske inte har på andra arbetsplatser. Vi satt med den här bilden 2018 och den visar våra olyckor, och det här är allvarligare olyckor. Alltså inte det räcker att sätta ett plåster och sen fortsätter man, utan frånvaro eller att man behöver lite mera vård. Det här är ju LTI, då pratar vi omräknat till 1 miljon arbetade timmar. För oss motsvarar det här mellan 6 och 8 olyckor på ett år. Och det är ju inte en okej nivå såklart. Så hur tar vi oss framåt ur det här då? Vad är viktigt och hur vänder man en sån, eller hur får man till en trend? Hur börjar man att få resultat på det? Jag tror på tre saker där. Ett är ägarskap. Som jag ser det måste de här frågorna kring arbetsmiljö och säkerhet, det måste ägas och drivas i den vanliga linjeorganisationen. Sen har vi mängder med stöd och kompetens från KMA-ingenjörer och annat, men vi måste äga och driva det som en del av vardagen. Vi behöver sätta mål. Det långa målet är såklart noll olyckor. Ingen ska behöva skada sig allvarligt på jobbet. Men vi behöver också sätta mål som ändrar beteenden och får oss att börja jobba på ett annat sätt. Och det är ett långsiktigt arbete. Det är ingenting vi löser på ett kvartal med lite fokus, utan vi behöver kunna ha arbetssätt som fungerar långsiktigt. Och ha tålamod i det. För det som vi har pratat om innan, ändra en kultur också, ändra beteenden. Det är nycklar också. Så vi tittar på ägarskap till att börja med. Jag hade med mig de här tre prioriteringsordningarna när jag började. Och det är ingenting som jag har hittat på, utan det är vedertagna prioriteringar inom lean och inom produktion. Att vi har säkerhet, kvalitet, leverans och det är i den ordningen. Naturligtvis lever vi på att leverera saker till våra kunder. Det är därför vi finns. Men vi får aldrig göra det genom att frångå arbetssätt så att vi kompromissar med säkerhet. Eller genom att slarva och leverera något som kunder inte vill ha. Och det där är ett mantra. Det går igen i det vi gör. I vardagen, i våra uppföljningar, i våra mål, i våra presentationer, i kommunikation. I det dagliga, i det kvartalsmässiga, i det årsmässiga. Hela tiden i den ordningen. Om vi pratar mål. Jag sa ett mål är ju noll olyckor såklart. Men vi har valt att sätta mål på riskobservationer. För det är någonting som vi kan styra över själva. Vi kan alltid hitta risker i vår verksamhet som vi tar hand om och åtgärdar. Olyckor händer och så agerar vi och försöker att lära oss och undvika att den saken händer igen. Men risker, då är vi några steg före. Och sagt, vi startar upp ett arbetssätt. Nu börjar sätta mål för det här. Vi börjar prata om det. Vi börjar ställa frågor på ett annat sätt i verksamheten. Vi kan arbeta systematiskt med det. Det är inte bara att vi åtgärdar det vi råkade gå förbi och såg, utan vi tar en funderare. Vad är det som gjorde att den här saken hamnade i vägen för en nödutgång? Hur gör vi så att inget annat hamnar där? Vi kan flytta på den nu och så har vi åtgärdat risken kortsiktigt. Men hur förebygger vi att det händer igen? Så vi får till bättre åtgärder. Och vi tränar oss på att se risker i vår vardag. För det är så, ska man bli bra på något så måste man träna. Och det påverkar ju hur vi beter oss, vilka beslut vi tar i varje situation i vardagen också. Vi blir lite mer riskmedvetna för varje dag. Så därför valde vi mål på riskobservationer.
och följa upp det. Och sen pratar vi om långsiktighet, att få till en förändring i beteende och i kultur och i hur vi jobbar. För det är det kulturen är väldigt konkret för mig. Det är hur gör vi saker på det här stället, i den här fabriken. Och det handlar också om att ha ett tålamod och liksom fylla på och hålla en process igång. Att vi inte tappar farten i arbetet helt och hållet. Det är ju så, vi har inte resurser till allting hela tiden, men vi får inte stanna upp helt, utan det måste hela tiden fortsätta framåt så vi inte kör fast. Jag tog med några exempel på köra fast situationer som man kan stöta på. Och lite grann hur vi försöker resonera och prata kring dem. Att ibland kan man komma till en arbetsplats och man gör en riskbedömning eller man gör en skyddsrond eller vad det är. Man tycker att nej, men vi ser inga risker här. Vi tittar på det jättebrett och ser att nej, men det ser ut som det brukar. Det är väl inget farligt här. Det vi försöker göra är att fokusera, bryta ner det och ställa frågan mer specifikt. Baserat på de riskerna vi vet historiskt att vi har haft på våra typer av arbetsplatser. Om jag ställer frågan, men ser du någon klämrisk på den här arbetsplatsen? Ja, men då tittar man lite mer noga. Vi zoomar in lite grann. Och det använder vi både i dialog i vardagen men också för våra skyddsronder. Att vi sätter ett fokustema för varje skyddsrond och tittar lite snävare för att hitta lite mer. Vi kan också ha typer av risker som vi känner att det här kommer vi aldrig bli av med till 100%. Man kommer att fortsätta att halka eller snubbla på grejer. Men det betyder inte att man måste ge upp inför det, utan vi kan åtminstone se vad kan vi göra för att minska risken. Kan vi göra någonting på just den här platsen i alla fall för att minska risken för att halka? Så man inte stannar upp där. Och det kan också finnas en oro ibland om man ska ha in mängder med riskobservationer, att kommer vi hinna med att ta hand om allting så att man inte tappar farten på grund av det, att man känner att det är ingen idé att rapportera in för det händer ingenting. Samtidigt som vi måste ju vara ärliga också i att vi hinner inte allting hela tiden och med en gång. Får vi in riskerna så kan vi åtminstone prioritera. Då har vi hela listan. Vilka är de värsta riskerna? Var börjar vi? Vad är det viktigaste att göra först? Och det här lägger jag tid att följa upp med fabrikscheferna som driver det här arbetet i fabrikerna. Hur ser listan ut? Växer den? Behöver vi sätta mer resurser för att hinna med i en rimlig takt? Eller behöver vi prioritera på något sätt för att ta hand om rätt risker först i alla fall? Så att vi fortsätter att ha energi i arbetet. För stannar något av det här upp så är risken att det tvärstannar och det är svårt att få igång igen. Men vi måste hela tiden ha en viss framåtrörelse. Så, har det här gett något resultat då? Ja, jag hade väl inte stått här idag om vi inte hade sett något resultat av det här i alla fall. Så att, om vi tittar på riskobservationer så har jag haft en väldigt fin trend. Och det här är ju ett arbete som görs varje dag, varje vecka i våra fabriker. Vi pratar om ägarskapet och det är ju, jag äger det ur mitt perspektiv. Fabrikscheferna äger och driver det i sina fabriker. Teamledarna äger och driver det i sina team. Att prata om det här, få upp sakerna. Så fin utveckling på riskobservationer. Och sen var ju tanken att få ner antalet olyckor då. Och där ser vi också en jättefin utveckling. Från de här 6 till 8 olyckorna. Till en nivå just nu som motsvarar en olycka per år. Och den kommer inte bli noll förrän i april nästa år. För vi hade en olycka i mars i år. Men det här gör ju att noll är ju inte ett långsiktigt och ogreppbart mål längre. Utan det är faktiskt dit vi är på väg. Så för att summera kort. Ägarskap. Äg och driv det i vardagen. I verksamheten där vi jobbar. Det är inte någonting vi gör, det är hur vi gör. Sätt mål som startar upp ett arbete och hjälper oss att komma framåt. Och ha en långsiktighet och fyll på energi i processen. Tack så mycket. Svensk Betong är stolt sponsor till Arbetsmiljöpriset.